Om man har en lite större mängd lera som man ska dreja så är ju principen densamma, men man använder lite andra grepp. Jag tänker göra en cylinder som jag sen tänker fälla ut och göra en lite rundare kruka utav. Och leran har jag centrerat på precis vanligt sätt, upp och ner. Och nu öppnar jag den genom att trycka ner vänster tumme. Och då kan jag lägga hela högerhanden på. Så. Och sen för att nå ner så kan jag skjuta ner alla vänsterhandens fingrar. Så. Sen når jag då om hela valken här. Så tar jag tag med högerhanden ovanpå vänster. Och för att det inte ska bli så där väldigt tungt så böjer jag fingrarna på insidan lite grann emot mig. Så man kan nästan säga att jag klöser ut botten. Och då får den bli lite randig på insidan, för det kan man ju fixa till sen. Minska farten lite grann när jag kommer ut. Och sen jämnar jag till botten. Med tummen, eller att jag kan också ha ett sken. Och ju vidare botten är, ju viktigare är att man stärker den för att slippa bottensprickorna. Så nu är väggen då längst ner här en tunnare, så en tjock valk här. Och precis som i de tidigare avsnitten så handlar det om att få ihop den här först och sen lyfta upp den. Men här räcker det här vanliga greppet inte till riktigt. Då får jag ta hjälp med underarmen här. Så jag lyfter lite uppåt och inåt. Så först. Och sen så tar jag den här högerhanden på utsidan. Låser den så. Och sen riktar jag på insidan, så riktar jag fingertopparna rakt in i väggen. Så drar jag uppåt, inåt. Så att jag ska säga, här ligger handen på insidan, snarare leran emellan, och sen här har jag handen på utsidan. Så att jag har kommit en bit upp innan jag börjar dreja på det här vanliga viset då. Jag stärker gärna kanten så att den blir lite kraftigare och kan hålla ihop formen. Jag tunnar ut väggen.
Och för att få en lite bekvämare arbetsställning så reser jag mig upp så att jag kan ta stöd mot drejskivan. Och sen lyfter jag leran upp med hjälp av den här leden på utsidan. Fingret på insidan riktad rakt in i väggen. Och då har jag en valk då som jag flyttar uppåt hela tiden. Och så siktar jag på kanten. Och så fort händerna kan koppla ihop med varandra så gör de det. Ska jag ha någon kant utav något slag så kan jag förbereda den redan nu då. Jag kommer att lyfta uppåt en gång till och dreja lite utåt också så att den kommer att bli lite rundare. Jag kan sedan forma genom att pressa inifrån, bara hålla emot på utsidan. Sen kan jag försiktigt ge mig på att ändra formen. Jag kan aldrig få in formen om den skulle bli för vid. Då sjunker den ihop. För att se formen lite lättare så kan jag ta bort lite lera redan nu längst ner med hjälp av bambukniven.
Sen det sista jag gör, det är liksom att justera själva kanten. Om det är någonting som ska sparas, så tar man ur vattnet som står i botten också.